Hej, jag heter Linnea Kempinski och ni tittar på Öppna kanalen Växjö, er egen tv-kanal. Idag är det lovdag, men trots det är det livet här på Katedralskolan, för här håller nämligen musiktillägget på att öva till sin vårshow, så vi ska gå och prata lite med dem. Häng på! Musiktillägget är ett individuellt val som genom ett antagningsprov tillgängligt för elever på Växjös kommunala skolor, Katedral, Kungsmal och Teknikum. Det är i samverkan mellan Kulturskolan Växjö och de här skolorna, och det erbjuder eleverna, trots att de inte valt estetiska linjen, så kan du få hålla på med instrument, sång och även uppträdanden. En av de här gångerna då du visar upp sig är på den årliga vårshowen som musiktillägget sista års elever håller i. Hej på er! Hej! Vad heter ni för något? Anna. Simon. Härligt! Och ni är alltså med i musiktillägget? Jajamän. Yes. Hur länge har ni varit med där? Det är vårt tredje år. Yes, vi började i ettan på gymnasiet. Härligt! Ja. Hur många vårshow betyder det att ni har varit med i då? Två stycken. Och detta är vår tredje då. Härligt! Yes. Och det är alltså ni som bestämmer nu då? Yes. Ja, det är vi som har skrivit hela denna showen. Vi tre, alltså vi tre, självklart, inte vi två bara, men alla tre. Hur många är ni i årskurs tre? 16 stycken. 16 stycken, så många viljor, men det har gått bra ändå. Starka och kreativa viljor som till slut kunde enas till en sjukt bra vår. Fantastiskt. Ja, hur har arbetet sett ut bakom vårshowen? Vi började i augusti-september förra året och började spåna idéer om musik, story. Och sen så har det lett fram till den här showen genom diskussioner och viljor och en massa låtförslag och himlens massa låtförslag vi har haft. En bra låt. Ja. Vi började med att utgå ifrån musiken och vi valde låtar först. Försökte vi göra och bygga storyn kring själva låtarna sen för att lägga fokus på det musikaliska som vi gärna gör i musiktillägget. Och sen samarbetade vi till slutet där och byggde en show kring alla musikaliska nummer också. Det blir jättebra i slutet. Härligt. Så vad är det ni har kommit fram till? Vad heter showen? Roxanne. Yes. Det är ett bra namn. Yes. Vad handlar den om? Roxanne handlar om en 17-årig tjej som heter Stella som har bott på barnhemmet. Ett barnhem i hela sitt liv. Yes. Så hon reser till staden Saint-Père för att hitta sina biologiska föräldrar. Direkt där möter hon ett härligt gäng som hon snabbt blir kompisar med, vänner. Hennes nya vänner då. Men snabbt märker Stella att det finns väldigt mycket intriger och drama och ett mörkt förflutet i Saint-Père mellan två släkter. Och det visar sig att hon kanske har mer med det här att göra. Så då får man följa hennes resa på om hon hittar det hon letar efter eller om hon hittar kanske något till och med något annat på vägen. Så hela showen bygger på liksom, kan man säga, förbjuden kärlek och vänskap och olika känslor mellan både de olika gängen men också mellan personer och huvudkaraktärer sinsemellan. Liksom. Det låter ju underbart. Så när är showen så man inte missar detta? Premiären är den 25 april. Yes. Så. Klockan 19:00 får ni komma och kolla. Och sen har vi fyra föreställningar till lördagen och sen då. Ja. Så varför ska man då som Växjöbo eller någon annanstans också komma och se just eran show? Ja, det är så sjukt många anledningar alltså. Verkligen, det finns så mycket. Om man kan börja med bara säga att vi är ett 50-tal ungdomar som tillsammans med vår ledare David Newcombe som är helt underbar. Som driver oss och vi är som 50 pers som ibland är nästan alla på scen samtidigt med en full orkester. Och sen full körsättning med kanske 20 pers bakom. Och sen en hel orkester bakom det som levererar så mycket bra musik på scen i så många olika genrer så att alla i publiken har absolut flera stycken låtar som de kommer att älska. Det här låter så bra. Det här ska i alla fall inte jag missa. Så jag hoppas att våra tittare inte gör det heller. Absolut. Tack så mycket. Tack så mycket.